Tjena, hej, det är Timmy Carl Bertilsson, 1995, yes mannen, gör min egen YouTube-vlog-kanal, Sjuke och Sofia, just det, nu blir det er vardag här nu. Just det. Idag är det onsdag. Datum är 7 augusti idag. Just det. Just nu är det inget speciellt om idag. Ledig. Från i gymmet idag. Just det. Mm. På torsdagsdagen. Det är då jag känner jag. Just det. Mm. Sen efter det. Då är torsdags musikvideo då. Just det. Mm. Så blir det två låter bara. Jag bad det, men ingenting mer. Nej. Sen. Sen ska jag skriva torsdags handlarlista. Just det. Då ska jag skicka till med min älskling farsan. Hur är pappa då? Just det. Mm. Nu är det bara att säga kort. Nu är det bara att säga det. Det är bara att säga. Om ni vill. Prenumerera med kanalen på. Och lacka. Skicka alla länkar studio till mig. Och skriva kommentera om här videon. Om här videon och här kanalen. Och skriv bara om tydligt kommentera snälla saker med mig bara och ett till. Skriv bara tydligt bra liv nu ska ni skriva. Livet, ni kan skriva om det till mig och ett till. Skriva kärlek ihop ett par. Du kan skriva någonting till mig, just det. Nu har jag lovat med min tjej. Karin, hon vill ringdagen hela tiden med mig. Och ikväll och grupp 1 också. Det är samma sak för Nils också. Just det. Mm. Bara så. Nu börjar jag. Vi ses. Vi kan höras till här på veckan. Innan tills för i helgen börjar göra. Just det. Så. Nu har ni så kul med er allihopa, mina nya tittarna, vänner bara. Jag bara det. Men det är inget bara gamla säger någonting. Nej. Det gamla säger, du ska bara lämna. Du ska bara lämna pojkvänner helt. Nu, bara. Jag bad det. Men inte för mig. För mig har jag. Nu har jag upptagen nu. Ja, det är bra. Min säger. Men inte bara för er har upptagen nu. Nej, ni har alla tjejer. Nu har det gamla säger singel istället är bättre än pojkvänner någonting.
Ja, det är bara så. Ja. Ni ska lämna pojkvännen helt bara. Ja. Men det här är inte mitt problem. Det är bara för era problem har nu. Ja, det är bra. Så nu har ni så gott för er allihopa. Puss och kram från er allihopa, mina tittarna. Och jag älskar dig, våra älskling Karin också. Det är bra. Puss och kram, hej.